Jag såg direkt någon skumlirare där borta i fiskehallen. Vad är det där för skummis? Har några schyssta droger, tänkte jag. Fan, det händer nog sjukaste nytt. Stod och kollade på. Vadå, fuckar de in dig? Ja. Nu brister grejen. Nej, jag vill att du tar till dem lite. Varmt kaffe. Vad gör du? Jag behöver en riktig kvar. Vad gör du tillbaka? Jag behöver en kvar. Har du träffat Mange? Mange. Vad gör du? Tjena. Hur är läget? Det var inte du som hoppade för att träffa. Nej, inte jag. Men hur gick det med henne? Ja, det gick halvbra. Hon ska ha ett eller? Ja, det blir väl allvarligt. Vi får se om det blir allvarligt, om det blir skämtet av det hela. Rullstol eller? Är det från bröstkorgen eller är det från ländryggen? Uppifrån benen och uppåt. Ja, känner ingenting eller? Nej. Feeling colder. Nej, men samtidigt, det är inte mina problem heller. Nej. Du har tuggummi typ i mungiporna, du kanske gillar det? Ja, det är smaken jag vill åt. Det är fin smak jag vill åt. Det är fin smak, ja. Jag samlar det här. Har du träffat Ulrika? Jag träffade dem förut faktiskt. De kom med bag-in-boxen där. Alltså henne har jag inte träffat. Hon är psykiskt. Ja, du är bara psykiskt. Psykiskt... psykiskt från någon ålder. Vad sa du? Många är riktigt kille där. Känn på armarna. Riktigt manodepressiv är jag. Det finns inte självmordsläge. Självmordsläge. Vad sa du? Psykiskt välmående. Ja, verkligen. Faktiskt. Alltid. Är det så? Ja, faktiskt. Är det kaffe där? Ja, absolut. Kaffe och hos. Berätta gärna hur du smakar. Opiumblandade bönor. Jag var nere på plattan och köpte en kopp. Jättegott. Det var gott. Fantastiskt. 10 spänn hos turken. Ja, jag känner det. Ja. Inte tråkiga bönor om man säger så. Men kallas det greven på allvar eller är det bara... Nej, det är bara för jag. Greven. Vi har lagt till det här jävla... Ursäkta, men har ni sett bryggan någonstans? Det är ju, det är bra liksom. Det är bra, greven är bra, ja. Ni klär mig. Vad händer nu då? Vilka kom man dit och kollade oss fram? Nej, inte fan alltså. Vad händer där borta? Vi drog en pizza bara. Nu är man ju som på nytt igen. Det kan man ju köra i 20 timmar. Sjunger Carola. Sjunger ni Carola? Här Carola. Fan, skriker de honom borta? Det är så jävla skrik och gap alltså. Nej, nu får det vara slut på det här. Nu får det vara nog med det här. När kommer de skadade då? Släpp i backen! Tusen i nacken! Nu kommer jag! Nu skott i nacken! Köp i backen! Tusen i nacken! Men jag lämnar över till studion.